Om 5 år tror jag att jag kommer jobba inom marknadsföring i media. Ingenjör vill jag läsa till. Jag tänkte på socionom för jag älskar att bemöta folk. Det handlar inte bara om ämnen utan det handlar också om livskunskap. Det som skiljer Hermods från andra gymnasieskolor tror jag mycket är just för att vi har fått välja våra egna lärare. De ser alltid vilka elever som har intresse och alltså för att fortsätta kanske höja sina betyg och det gör att de verkligen vill alltid hjälpa oss. En viktig del för våra elever det är också att utbildningen ska ge dem möjligheter att ta vilka jobb de vill egentligen och vilka inriktningar de vill sen i Sverige och även övriga världen. Och det är kul att kunna göra något som faktiskt känns på riktigt så att det inte bara man gör skolarbeten som lämnas in och sedan så rättas de och sen är klar. Man ser många som är studiemotiverade, även folk som sitter kvar efter skoltiden och pluggar. Vi tror ju på att vi ska ha ett utökat samarbete med företag och organisationer och så utanför. Och därför är det också en viktig del för oss att vi ligger så bra som vi gör. Vi ligger centralt i Malmös innerstad. Gymnasiet är den platsen som kommer verkligen alltså avgöra vilken framtid jag kommer ha. Jag tycker att gemenskapen är jättebra på Hermods gymnasium, både mellan lärare och elever. Och även att vi har en elevkår som främjar arbetet för gemenskapen. Eftersom det har blivit så mycket fördomar och att man plötsligt inte kunde vara den man är längre i Sverige så tror jag att jag är en av dem som verkligen vill göra en skillnad och ha en Sverige som är alltid öppen för alla människor. Så vi får hoppas på det.